Vem har koll? Du har kontakt med henne? Skriv det nu. Vem har koll så kan jag kasta ut den människan? Vem har det? Inte 11 miljoner nu. Men kvinna, låt mig vara. Låt mig vara. Vad du inte fattar. Det är säkert du. Jag tror det är du som har koll på henne, va? Att ni stjärnfilmar. Alltså, ni kan ta bort henne.